Johan har ju tjatat på att vi ska filma. Och vart är vi på väg då? Ja, vi är på väg till Stadshuset. Ja, Stadshuset. Som fyller 100. Ja. Vi får se om det är kul eller om det inte är kul. Ja. Vi tror att det är kul. Ja. Här framme har vi Lapplasse som precis har... Han har precis satt böter på en bil här. Så kan det gå. Då är det bra att göra som vi åkte och åkte tunnelbana in till stan. Ja. Då är det mer riskfritt. Ja. Likadana segelbåtar. Frågan är vart vi ska gå in nu då. Och ja, men vi går väl runt och kollar lite. Johan. Mm. Liksom kolla här uppe. Det är ju ingen klocka här. Så. Jag har sett det i Jönssonligan. Ja. Ja, ja. Jättefint, ni ser jag här under och kränger till. Beatrice Aurore som är den stora båten med vitt skrov med lite röd botten. Vi ser därför in mot mållinjen och Bacant som vi pratar om är den som har ett mörkt försegel och ett mörkt skrov. Som gör ett dåligt slag, Anders. Episkt fin träbåt. Jättebra. Men om en av de killar vill skydda till mitten så vill det inte framtugga. Ska du göra det då, Johan? Ja. Det är trevligt, Johan. Ja. Och där är också på el, så mysigt. Ja. En elfärja, hur står det där? Ja. Har du känt på vattnet, Johan? Ja. Ja. Så jag gör det också. Utan att tappa in. Ja. Ja, det är stadshuset här också. Det är nice, eller hur, Johan? Ja. Ja. Alltså kolla de här båtarna. Det är du, Johan. Nej, det är fin också. Nej. Ja. Trevligt där. Ja, men det var väl nice. Eller vad säger du, Johan? Ja, det var kul. Johan, var det kul? Det var kul. Ja. Och Johan packar ner solglasögonen för han tänker att nu är vi inomhus. Och jädrar. Stadshuset. Mamman, vänta. Johan, jag tycker det här är stil och finess och exklusivt. Blå hallen. Ja, men det är fint. Security. Ska vi gå upp dit då? Ja, vi kollar var man får gå. Har ni sett något coolt eller? Eller? Jo, det är det. Och Gustav och Sundra Hall. Ja. Nej, bara Gustav och Sundra. Vad tycker du om det här då, Johan? Det är... exklusivt. Ja, det är fint. Vad gjorde du? Slänger vi tuggummi. Nu är det Pepsi Max... paus. Ja, eller Nokia. Men nu ska vi gå och äta glass. Ska vi göra? Vi ska äta glass. Kalla mig kung. Kolla pekan också i slut. Eller varje ett skur. Slut. Det är episkt gott där. Kan jag ha en extra skedbara? Tack snälla.
tappar inte ner glassen nu bara. Nej. Den ser ju episkt god ut. Mm. Har ni smakat hur var den? Den var gott. Ja. Sån här körde jag. Pistage och svart vinbärs. Så be. Det är bygget. Och det är ju, vad heter det, det är väl Skrotnisses eget ställe där, har jag förstått. Är det? Ja, var det inte det? Jag måste kolla. Jo, precis, det stämmer. Så är det. Ha en sån här grädåt. Och vad har vi här framme då? Vi har After Work, båten nummer 1, elfärjan Movitz. Som är ute och är säkert chartrad. Innan åker upp grått och fixar det. Ta fram sina kanoner. Och så är det Australien eller Nya Zeelands flagga där längst bak? Australien. Ja. Nej, jag vet inte. Just det, jag kan inte hur du är Nya Zeelands flagga. Eller Australien. Grabbar, ska vi börja gå tillbaka? Lite långsamt. Ja. Det är bra att stå i kö. Ja. Ja. Men vi är väl uppskrivna. Jo, men det behöver inte så mycket. Men alltså, om det är så här att en lämnar tidigare. Oj. Ja, Vasaorden, ganska ballt. Ja. 1774. Så är det. Ja. Det blir coolt. Skotat hem några centimeter då. Vi måste skota hem, Johan. Är det så här? Ja, det är den blåa. Ja, ska vi se här. Kolla om du kommer att blåa framåt vad du gör. Sen är det lite så här samarbete med styrman också, för att styrman får liksom hålla den kursen hela tiden och musiken så här för att samarbeta med honom.
Alltså, grabbar, jag tyckte det här var episkt häftigt. Ja, det var riktigt kul. Seglingen. Inga små ventiler, men i övrigt är ju tecknen tydliga. Den här båten, den...